Hej, Jocke och Björn här igen. Hej. Du, igår när jag och frugan satt och tittade på Miss Marple, tittade på det. När jag satt och jobbade? Ja, så helt plötsligt så ringer min telefon för att det är någon som vill koppla upp sig och prata. As you do. Som man gör, och som jag gjorde så svarade jag. Och du visade mig en helt ny grej. En helt ny värld. Nej, det vet jag inte. Det är en annan film. Ja. Men du visade mig en ny grej som jag gillade. Helt plötsligt kan vi börja rita och se samma sak samtidigt. Visst är det magiskt? Ja. Utan att vi står i samma rum, tittar på en gammal klassisk whiteboard och så tar vi ett kort och skickar den till varandra. En whiteboard som kanske dessutom inte går att sudda ordentligt för att den är för gammal. Det har nog aldrig hänt. Vad är det vi använder för någonting för att få den här nya whiteboard? Alltså det finns ju en funktion, en applikation som heter Whiteboard helt enkelt. Den finns i Windows 10 bland annat. Så då kan man starta en whiteboard och så kan man rita om man har en sån här touchskärm och grejer. Så kan man rita eller om man vill prata med en gammal mus. Så lite hackigt sådär, men det går. Nu finns det då direkt i Teams så kan du dela Whiteboard. Okej. Så de har integrerat den här applikationen direkt i Teams och du behöver inte installera en extra applikation på din telefon heller. Nej, det funkade direkt på telefonen. Eller hur? Visst är det magiskt? Det var ganska litet då. Så jag satt på min dator hemma så gjorde det share. Vi hade Teams-möte, eller jag kopplade upp ett snabbmöte. Så, ringde dig, du svarade, jag klickade på dela och då får man upp de här skärmarna längst ner och där. Om man scrollar lite mer till höger så finns det en app som heter Whiteboard. Och när jag klickar på den, då skapas det en whiteboard-yta. Som både du och jag kan se och jobba på samtidigt med olika färger och pennor och vi kan sudda och jobba. Ja, man kan zooma in och sådana saker. Ja, och den sparas ju sen i det mötet. Så den finns ju kvar där sen. Så när du har gjort din fantastiska design över flödet eller IT-arkitekturen eller vad det nu är för din... Eller bara köra hänga gubben om man vill det. Ja. Nu ska vi inte prata om vad vi gjorde. Nej, precis. Så då kan jag göra det direkt. På telefonen eller vad det nu är för någonting. Mellan datorer, telefoner, Surface Hub, allt där. Alla Teams-enheter kan du prata med varandra och dela en whiteboard inbyggt. Det här tycker jag om. Fantastiskt. Och det är GA redan nu. Det är bara att ut och köra. Och alla har väl suttit i ett konferensrum någon gång där vi har en TV som placeras så alla kan se den och så finns det en whiteboard så alla måste vända sig om och titta på den. Ja. Nu har man samma whiteboard där. Som Eller TVn. där. Men slipper man vända sig om. Vi kan glömma bort whiteboarden. Okej. Så Bra. vi använder whiteboard i Teams. Whiteboard. It's the new black. Ja, Lite så. så vi säger Teams. Teams!